På långfredagen 1833 kommer fem stormagade män ut från en krog i södra Stockholm. Märta Helena Renskärna skriver i sin dagbok om hur dessa män samma kväll stoppades vid Hornstull. Där blev de tvungna att lägga av sig sin ”artificiella fetma” bestående av skalar och halsdukar. På 1830-talet behövde en särskild tull betalas av den som ville ta in siden till staden och männen hade blivit tagna på bar när de försökte smuggla in sidenvaror under sina rockar. Syftet med tullen var att minska importen och gynna den inhemska produktionen av siden. Men materialet var väldigt populärt, inte bara bland de rikaste, och smugglingen fortsatte att frodas.